Hej! Hej! Tjena! Ett nytt avsnitt av TTN till testa tänkte vi spela in idag. Mm. Och vi har lite vänner här på besök också. Hej! Det är Mikael och Neo. Kurti. Precis. Vilka är ni? Ja, far och son också som gillar retrospel. Det är kul och vi är ju lite fans av eran show så det är riktigt kul att få vara med. Eller vad säger du, Neo? Jag driver ju tillsammans med min kollega El Kebabo podcasten Det måste spelas. Där du gästade nu. Senaste avsnittet var jag med och gästade. Ja. Där vi kör Goonies 2. Goonies 2, ja. Så det får ni gå in. Det finns på videospelsklubben eller ja, där det finns podcast. iTunes och... Lite kort, Det måste spelas. Det handlar ju om att ta reda på är spel tillräckligt bra så att de behöver spelas egentligen. Mm. Det är jag och Mats då, El Kebabo, som till varje avsnitt ger varandra ett varsitt spel som den andra inte har klarat eller kanske spelat någon gång och sen ja, som man anser måste spelas då. Mm. Och sen så går vi igenom och klarar spelet och ser om har han rätt, måste det spelas eller inte. Mm. Så det är... Kul koncept, för att man hör det ganska ofta, det här måste du spela. Ja, alltså man hör ju det av sina vänner och har du inte spelat det, det måste du ju spela. Ja. Så att nu får vi ju chansen att testa på de spelen som vi inte har klarat då. Så är ni intresserade av, behöver Goonies 2 spelas? Vi vet inte. Nej, enligt mig så måste du ju spela. Ja. Så jag har ju tvingat Tobbe och Mats att spela det nu. Mm. Men du spelar ju, ni spelar ju det i första säsongen. Ja, men vi spelade ju det i säsong 1. Och jag tyckte att det verkade lovande och kul och så. Så att jag var sugen på att ta mig igenom hela. Ja, jag märkte att du tyckte om det. Ja. Så att jag bjuder in Tobias och... Så får han äntligen klara av det hela spelet. Ja. Men idag ska vi testa ett spel som ingen av oss har spelat. Men som vi alla är riktigt pepp på. Mm. Tror jag. Vi är ju alla 4 Metroid-fan. Mm. Så ser ni ju. Passar ju bra. Jag tänkte jag tar på mig lite finkläder idag. Ja. Och det är ju så här att. Ett gäng entusiaster har gjort en egen NES-version av ett. De har gjort ett eget Metroid-spel till NES. Cool. Som heter Metroid Rogue Dawn. Jag är helt blank på det här faktiskt. Jag såg bara att det var massa som länkade på Instagram. Så det här är ju alltså en reproduktion. Så de har alltså kodat och gjort ett NES-spel. På en NES-kassett. Det är coolt. Det är vackert alltså. Riktigt häftigt. Spelet, om ni är intresserade av att spela det, så finns det att ladda ner som ROM. Så att man kan spela det i vilken emulator som helst på datorn. Vill man ha det på en sån här schysst kassett som vi har, då ska man kontakta Lurks på Instagram. För han kan fixa sån här schyssta. Skriver hans Instagram här bakom. Så tycker ni att det verkar kul och vill ha ett eget sånt där fint exemplar så kan ni kontakta honom. Det är ett gediget arbete om man vill. Väldigt snyggt. Väldigt fint gjort. Så vi ska testa det här idag och se om det verkar vara något att ha. Mm. Vi kör igång tycker jag. Ja. Mm. Yes. Här har vi Metroid Rogue Dawn. Snyggt. Där har du den, för du har bestämt att du vill börja spela. Du var sugen. Men du har ju spelat rätt så mycket Metroid innan ju. Eller lite Super Metroid har du ju spelat lite och... Så du vet väl ungefär hur... Lite kort då. De som har gjort det här spelet, de älskar ju Metroid naturligtvis. Och de älskar Metroid till NES. Det finns ju bara ett Metroid-spel till NES. De här har gjort... Jag tror att de har tagit spelmotorn till vanliga Metroid. Så de har gjort om all grafik. De har lagt till funktioner så som att man kan spara. De har lagt till karta. Och sen har de gjort om alla sprites så att det ser ut som ett helt nytt Metroid-spel. Men är väl i grund och botten samma motor som till första Metroid, tror jag. Fast det är ett helt nytt, alltså... En helt ny story som utspelar sig innan... karta eller... Ja, helt ny liksom... Ja. Jag tror att det utspelar sig innan första Metroid. Okej. Okay. Ja, för man är ju inte Samus i det här spelet, va? Jo, det tror jag. För jag läste på baksidan på boxen och det var det... Dawn Aran. Aha.
Så jag vet man inte är riktigt. Dawn Aran. Ja. The first and only known human member of Ridley's faction. Okej. Okay. Så man är inte Samus då? Okej. Okay. Nej, jag man är någon annan. Samus. Man är någon annan brud. Ta den ettan där ni. Om du går upp och sen. Så vi kör ett helt nytt game här. Spännande. Musiken känner vi igen. Lite omgjord. Mm. Och där uppe har man en karta då, som jag tror man kan förstora upp också. Så att man ser mer. Jag tror att vi får hoppa hela vägen upp va? Och så där kan Sonic hoppa. Om du... Så är det en liten boll, så Sonic. Och så trycker du åt sidan. Ja, men man är mot Metroid också. Den. Ja, också. Det är bara lite så information om vilka som har gjort spelet på den här sidan, ser ut som. Är de två pass som har gjort spelet alltså? Graphics, music, level design och Tormon är gjort av Grimlock. Mm. Grymt. Ja, man blir ju imponerad av sådana som meckar ihop ett sånt här spel. Alltså. Ja, det. Han har jobbat med det här under några år, jag har förstått. Jag har faktiskt inte ens hört talas om det först. Där uppe står det nu. Är det där steg eller är det bara liksom rekvisita? Det är en sån spacepile. Det går att trycka uppåt där nere bara för att kolla. Vi kan testa om man kan klättra upp. Nej, det går inte. Okej. Okay. Han verkar inte göra någonting där uppe heller. Han bara... Det är någon staty kanske. Ja. Men du, om du... Där går det. Ja, just det. Det är en sån Space Pirate. Ja. Från Super Metroid, va? Mm, de är... Om du pausar... Om du trycker på start... Där får man upp kartan då. Där, ja. Man kan inte se hela kartan med en gång, men man kan se... Oj. En liten bit. Ja, du får gå vart du vill. Gå vart du vill, ja. Bara utforska. Det är det som är grejen med Metroid, och det är därför jag älskar det. Det är liksom bara... Här är ett sånt typexempel, där ser man att där kommer man ju kunna gå upp sen. För att nu kan vi inte hoppa tillräckligt högt. Ja, det så säger du alltid hela. Ja, men det är ju det som är charmen med Metroid. Man får ju hela tiden nya uppgraderingar som man kan... Jag tror att de har lagt till wall jump till exempel. Mm-hmm. Vad är det? Ingen aning. Smulor. Oh. Snökulor. Godis. Den kanske fyller på det liv eller save, någonting. Tror jag. Save om du trycker uppåt där eller någonting. Men han gjorde ju någonting när han blev boll där va? Eller? Ja. Det är ju typ att rulla så. Det ser ju ut att vara någon slags save tror jag. Antingen det eller att den fyller på liv eller någonting. Mm. Har du bomber? Nej. Nej, det har du nog inte heller. Ja, kanske bara skott. Control room. Jaha, sick. Ja, men då var det ju liv då. Ja, det var det. Federation Research Ship Success. Det stod någonting som jag inte hann läsa nu, men typ leta upp ditt skepp, tyckte jag det stod. Det är coolt att det står om varje... lite skyltar vart, var det är åt de olika hållen. Det är en hiss du kan åka ner i. En hiss, det är en laser. De trycker neråt där. Musiken, de har verkligen fått till med känslan. De har ju använt samma sound, samma ljud, ja. Men det hörs liksom ju. Egna låtar. Uff, vad snyggt det var. Ja, vad coolt. Kolla, det är dödskallar. Ja. Det är ben kvar. Shit, det var snyggt alltså. Mm, det var det. Men det är på... Åh, oh, jäklar vad långt ner du ramlar. Oh. Shit. Det är svårt att ta sig upp där. Man är på SR388 planeter i alla fall. Som är... Där är man ju i första spelet också. Mm. Jag hoppas att den har äldre klokor. Popcorn. Ja, de där känner man ju igen också. Ja, jag vet. Den där kan nog inte skjuta. Den kan man inte stå på dem. Du får nog tajma hoppet och hoppa. Går det att bli? Ja, du har livet du ser de siffrorna där uppe. Energy 78 står det där. Jag har bara... Nu har du 58 kvar. Kommer du upp förra Metroid? Det var ett ställe som man inte kunde komma upp på. Mm. De var svåra. Som sagt, man kan inte sitta ner och skjuta på det här. Nej. Om du trycker ner så blir du bollen. Mm. Men du kan nog hoppa upp där uppe. Oh, ja, kan du hoppa så högt? Nej.
nej. Ja, från den platån där tänkte jag. Man hoppar tillbaka upp där då. Om det går. Så, och sen upp där. Och sen upp där. Ser du där på den lilla... Så det var därifrån vi kom nu för sig. Jaha, jag tror att du ska gå in till, till vänster. Ja, du får nog... Professor Kapten. Ditt liv börjar tryta. Hjälp! Jag kan hitta din hår. Kommer jag dö? Ja, är det Villestö eller? Ja, då får vi skicka vidare. Svårt det var. Ja, var det Ridley där uppe? Ja, det var det. Men det stod att hon var med... Kommer det här, tror jag. Att hon är en mänsklig medlem av Ridleys faction, står det här. Mm. Att, vad finns det här då? Att hon är raised by Ridley, alltså uppfostrad av Ridley. Nej. Jaha, du. Ja, det är inget. Det var ju liksom lava där nere. Så du på igen eller? Som du då så... Ja, det är... Direkt. Det är för dåligt. Ja, lite utmanande. Men frågan är om man ens ska vara här nere så här tidigt i spelet. Det känns som... Jag skulle vilja utforska första området mer. Jag vet. Kan du inte det? Jo, jag. Man skulle gärna vilja ha... Bomberna borde man ju... Bomber. Det brukar ju vara det första man hittar. Mm. Planetary Access Lift 2, Planetary Access Lift 1. Här är också en hiss ner. Jaså, men den... Där kan du... Jo, det måste du gå dit. Åka ner och se vad det finns här nu. Vi kommer nog till samma del, men på ett annat område, så att säga. Är det här kvicksand? Nej. Det kommer man nog få sen, en hoppboll. Mm. Ja. Kan man hoppa med bollen? Då kan man hoppa med bollen. Det kunde man inte gå, man måste gå tillbaka. Men stopp. Mm. En krabba, eller vad det är? Konstig krabba. En musla. Ska du upp igen så du inte på varandra hållet? Nej. Jag sticker tillbaka hit. Leta efter bomba. Ja, men då får vi nog gå upp här då. Mm, jag tänkte på spontant så känns ju musiken helt fantastisk. Mm. Men du går in i control room där, för det stod någonting på väggen där som jag inte hann läsa. Orders to Darn Aron from Ridley. Locate the ship and steal the Metroid species before the Federation fleet arrives. Du ska ju hitta ditt skepp. Ja, men det är ju control room, här måste man kunna gå vidare eller? Ja, det är nog bara att kolla på kartan. Ja, det är nog bara... Man kan gå vidare. Här har du någonting. Oh. Plus start for map. Kan man inte stå på? Ja. Den bara visar att du kan trycka på start för att få av kartan. Ja, det visste vi. Mm, men tryck på den en gång så vi kan titta på den lite. Vi började ju där uppe. Mm. Nu är vi här. Jag skulle vilja gå in i den gången där då. Eller i den där uppe. Där uppe där är det såna prickar med. Ja, vi går längst upp då och sen höger. Ja. Längst upp och sen höger. Längst upp sen till höger då. Mm. Det fixar. Bra, Ville. Alltså, spontant, ja, som du säger, det känns ju riktigt bra. Eller det, ja. Både ser och låter ju som man vill att det ska göra. Verkligen Metroid. Jo, den måste gå. Jo, du håller in den. Så ja. Armory. Armory, där kan vi nog hitta någon vapen. Det känns ju samma. Dit vill vi. Kanske vi hittar missiler eller... Hon har ingen sån armkanon. Nej, hon har bara en liten picadoll så utan. Där är missiler. Pappa så att missilerna är på Super Metroid, ja. Vad är det nu?
Men hon... Har du där kommit förbi? Nej. Hon Dan har ju ingen sån arm. Hur använder man missilerna? För där uppe kommer du inte längre. Det brukar man nog trycka på select, tror jag. Ja, men det pausar man ju med, va? Nej, det gjorde du. Det bytte du till missiler. Där har du missiler. Just det. Nu har jag inte missiler. Men längre upp kommer vi ju inte. Då är frågan om vi ska gå in i korridoren under oss. Ja, det kan vi göra. För där nere var ju staten. Main core, det känns ju bra. Main core, ja. Nej, där kommer vi inte heller. Vi ska nog ner där. Då är det nog ner då. Och så har vi missiler nu, så då kan vi nog öppna någon. Då är det ner igen. Fan vad kul. Sick Bay, du går in då och fyll på ditt liv. Lalalala. Titta, livet fylls på. Perfekt. 99, varför kan man inte ha 100? Får man sådana energitankar sen så man kan... Ska vi gå ner längst ner här? Mm, och så, jag tycker nog vänster, ja. Vänster. Mm. Här har vi inte gått. Hon ville vara här förut och snurra det. Nu har vi ju missiler, så nu kan vi, brukar man ju kunna öppna... Det brukar ju finnas olika färger på dörrarna då man behöver olika vapen för att kunna skjuta upp. Så sen visar ju faktiskt kartan att man kan gå neråt här sen, så här kan man säkert bomba sen. Mm. Boom! Där kan man rulla sen, ser ni det? Uppe i taket. Uppe i taket. Oj, oj, oj. Metroid är ju, det handlar ju egentligen om utforskning. What? Ja, man kan ju gå in. Det är det som är så roligt med Metroid. Kolla. Oj då. Dör. Där har vi. Missil fick du. Där har vi. Skjuta uppåt. Missiler. Snyggt. Det spånade nya fiender hela tiden. En liten grotta där. Mm. Något hive. Mm. Ett litet bot. Vad coolt. Men om man kan rulla in i det där bot, det kanske man inte vågar att testa. Ska där han kommer ifrån de där. Nej, du. Hål i brallan. Men frågan är vart vi ska då, för att här kommer vi ingenstans. Mm. Ja, vi får ta lift 2 då. Mm. Där du är van, Neo. Ja. Eller pröva att gå ner där. Så man måste ha bomberna. För... Ja, här visar ju att man kan gå ner på kartan, men du kan inte skjuta neråt, va? Om man hoppar och nej, trycker... Det... Nej, det hoppa blir... och tryck neråt och... Nej. Nej, du får gå till andra liften då. Så upp här och sen ner på andra hållet. Japp. Detta är typ inte Metroid. Jo, det är ju som bara lite. Ja, det är ju inte samma... Han är ju en annan hjälte. Ja, det är ju men du har gått sidan här festen. Ja, här har vi inte varit. Menar du detta hållet? Mm, det menar jag. Här har inte vi gått. Nej, stopp. Där ser det ut att vara... Ja, men det var där vi var förut på andra hållet. Det känns som vi behöver hitta bomber någonstans. Ja. På andra hållet när jag kollar. Kolla på kartan. Detta hållet måste man ju kunna gå. Antagligen för att det finns ett fiende. Gillar att du bara står och väntar bara att skottet åker in i dig. Vad får liv när man dör då? Här kommer den. Man får liv när man dör då? Mm, det är energi det. Det är bra. Energi. Han kommer ju aldrig. Nej. Åh, missil. Här ska man bara ha 10 missiler då? Än så länge har vi bara det här, tror jag. Jag tror du får väl, varje sån där missilpack du hittar så utökar väl kapaciteten med 5 på. Mm. Mm, det tycker jag.
De där tål mycket i Metroid 1 också, vet jag. Första. Det var en lång passage det här. Ja. Uppåt. Kan du skjuta uppåt eller? Nej, man kan inte skjuta uppåt heller. Jo, uppåt kan man skjuta. Tycker jag. Kan man skjuta snett uppåt? Nej, det kan man inte. Spilar jag på. Ta väl bara så. Uppåt här känns ju som att man vill och kolla vad det är. Bara för att det är illa. Då kan man inte skjuta. Ja, man får tajma lite. Ja, där kommer vi inte längre. Akta dig nu, du dör du snart. Om du måste döda fler. Jag har 9 hjärtan pappa, vi har bara 1. Ska man ner här? Nej, du kommer inte dit. Jag ska spänga det där. Jag vet inte. Nej, det är tillbaka då. Igen. Nej, och gå ner. Jag har spelat mycket nu. Ja, är det min tur nu? Hoppas jag hörs nu, pappa. Hoppas jag hörs! Tycker du Neo än så länge? Det är coolt. Ja, vi har ju precis suttit och spelat nya Zelda en stund här. Jajamän. Jag tänker alltså spela mer för att jag fick precis börja. Ja, ja. Kör du. Du tänker inte spela mer, pappa. Det finns väl egentligen bara där ser det ut att man kan rulla in, va? Men inte sådana fiendehåla. Kolla. Men du? Jävlar vad coolt. Är det så att man kan krypa in i dem där överallt då? Inte vet jag. Fråga inte mig, jag har inte gjort det. Det är bara att man behöver ha bomber på isen. Ja, där kan man ju gå ner. Men typ här då? Ja, här kan man ju rulla in, men då kommer man väl tillbaka. Sådana där ska man helt klart hålla utkik efter. Kommer jag inte upp där jag? Fan också. Nej, men va? Så håller du in där och sen kan du rulla in där. Där uppe eller är det ju så? Ja, men där kommer jag ingenstans. Där kommer vi nog inte upp. Nej. Det är om man kan göra vägghoppen. Testa. På Super Metroid så gör man ju... Man hoppar upp mot väggen och sen precis när man är mot väggen så trycker du motsatt håll på styrkorset och hoppar en gång till. Ja, det verkar inte vara... Jag undrar om det är någon funktion man kommer hitta liksom. Det kan vara så. Jag vet att man ska kunna göra det. Super Metroid har ju den från början, men nej, det är säkert någonting man... Jo, jag vet typ så att den är svår att utföra i Super Metroid. Mm. Det men, krävs lite skills för att... Aha, nu vill jag ju ner dit igen. Ja, det... Du har det lust, pappa. Ja. Jag provar detta du hållet här. Du vill grå en liten boll när det blir en sån där boll. Det är inte så färgglatt spelet, men jag gillar det. Metroid ska ju vara... Dystert, ja. Liksom. En... Mystic. Någon hemsk planet någonstans. Det är snygg effekt med... Snygg effekt med... Geggan där nere som lite våg. Fan. Jag dör ju. I mitt liv. Missil vill jag ta. 10 liv kvar. Nej, pappa. Jag kan inte ens skylla på någon annan att det går dåligt. Den där får du liv av nu. Nej, nej, men jag hoppar ner i vattnet istället. 3 kvar. 1 kvar. Nej. Ja, Mikael. Akta mikrofonen nu. Då ska vi se. Vilken väg var du tog? Ner, va? Ja. Ner och sen åt höger. Här inne. Tror jag. Ja, precis. Yes. Nej, jag har tappat liv. Pappa, då dör du också här. Kom du in sådana med? Blir det min tur, pappa? Sen efter du har förlorat. Ja. Se om jag lyckas få komma något då. Jag har bara 15 kvar.
Ja, man får inte börja med... man får inte börja med fullt, eller? Nio. Nej, men det gör man inte i Metroid heller. Man har väl typ bara 20 eller någonting. Ja, eller 30. Ja, 30 kanske. Det är väl därför jag dog så fort. Ja, det är... tänkte så dåligt kan det inte vara. Kan du inte hoppa upp det, pappa? Men, herre. En gång till. Ja, låt han köra en gång till. Det är nästan som vi måste försöka samla ihop lite energi. Om vi ska lyckas ta oss vidare. Mm. Ja, 30 är det man får börja. Mm. Ja, det är, man ska gå upp och fylla i energi. Ja. Det är ju inte så långt faktiskt. Alltså annars känns det som att det är... Men det är ju inte så långt. Om du går åt rätt håll bara. Hoppen. Det är ganska... precisa hopp man måste göra. På... Ja, men visst är styrningen rakt av. Ja, det är det. Det är... precis samma, om man kan kalla det för fysikmotor. Ja. Jo, men det känns ju att det är... Då ska vi se här då. Det var bara upp en och sen var det väl när man fyllde på det. Ja, det är en sick bay där. Jag gillar det med att det är lite skyltar som ja, visar. Här inne har du sick bay. Nu ska vi se om vi kommer någonstans. Så. Det var så på Metroid. Men om jag skulle göra spel så skulle man faktiskt ha det. Nu då? Nu ska vi se om det går lite bättre. Eller noll liv så dör man hela tiden när man börjar där. Ja, det är nog inte lätt alltså. Nej, det tror jag inte. No. Men gillar vi lätta spel? Nej. Ska vi vara lite... Lätta spel är ju inte bara tråkiga. Eller hur? Mm. Varför tar ingen av er missilerna? För att, sen kan det vara frustrerande med spel som är för svåra också. Ja, vi spelade in ett nytt vanligt avsnitt igår. Vi avslöjade inte vilket spel. Nej, men det var svårt. Yes. Yay, nu ska vi se om det går lite bättre. Det var lite jobbigt. Mm. Ja. Det gäller då. Alltså det är riktigt precisa hopp man måste göra alltså. Och den kommer man ju inte åt. Den lär jag ju inte kunna ta. Man måste ha en boll då. Ja, man kan ju inte hoppa upp och bli boll. Nej. Utan man måste ju komma från andra hållet då. Oh, det är inte lätt. Nej, det är fan inte lätt alltså. Det är svårt. Ja, men där kan du gå upp och ta den då. Låt som en liten peppra. Frågan är om... Jo då. Och så får du rulla dig. Boll. Då hoppar vi inte ner där igen. Man får en jäkla massa missiler, men vad ska man ha dem till? Oh, jag åkte ner av sig själv då. Hur är det? Men jag tror inte du kom längre åt andra hållet. Gjorde jag? Jo, upp va? Nej. Gjorde jag inte? Jag tror att kartan är... Nähä. Jo, det är en hiss ner där ju. Ja, men där, dit kommer du inte. Du är på raden under. Och få komma ner tror jag du behövde bomba typ. Gå dit och kolla, det är ju inte så långt men... Ja. Nej, jag tror inte du kommer ner här va? Nej. Man kan ju säkert bomba i mitten där sen. Det är en fin där nere som man borde kunna bomba. Nej, det går inte att komma. Bomba sönder skit. Det var just att komma pappa. Ah, jag går tillbaka igen då. Det gick fel håll. Ja, som sagt, det är mycket utforskande. Det skulle vara nice om missilerna skulle vara kvar. Wow! Det gick åt fel håll. Mm, tjugat. Nu är du nog kör. Ja, det är inte lätt alltså. Nej. Det är svårt. Det... redan i början att vi har inte lyckats komma så långt än. Frågan är bara vart vi ska. Ja, går du upp och fyller på lite liv? Mm. Det känns som att man skulle behöva använda de här missilerna någonstans. Mm. Här har man ju i alla fall en karta i Metroid.
finns det ju ingen karta. Nej, det är ju väldigt oförlåtande. Bökigt i början. Det krävs ju nästan att man liksom ritar en egen. Mm. Ja, vi gjorde ju det när jag ville spela det i våra vanliga avsnitt. Då hade vi ju förberett med en karta. Mm. Men det är lite charmigt kan jag tycka. Absolut. Hitåt, ja men vi har redan varit här, ja, vi kommer ingenstans. Där kan du inte komma någonstans, tror jag. Så du måste gå ner ännu längre. Yeah. Gå ner där bara. Yeah. Och ytterligare en rad. Nej, här har vi inte varit va? Nej, prova att gå här. Ah, läbbigt det här. Kanske nästan. Oh, snyggt. Dodgade någon precis. Gå ner där nere. Precis som en Pokémon. Här kommer jag. Där kan du rulla med den. Där, ja precis. Pokémon dodgade. Jag klarade det. Där är nog. Ner! Bara ner snabbt. Är det där vatten? Ja. Där ska du nog inte hoppa, inte ner hoppa och prova. Stå där på kanten och så skjuter du de finerna där och sen så försöker du hoppa. Om du går ner ett snäpp. Gå ner där. Oh, nej, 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 nej. Nej, du ska, blir inte skadad där. Det är vatten. Coolt. Man kanske får någon slags varia suit eller något så ja. Man kan... Jag klarar mig. Det svåra är att man inte kan sitta. Och han har fastnat i vinkelvolten. Har den buggat sig? Ja, han har fastnat i vinkelvolten. Det, vi har ju liksom fullt med missiler för vi har inte haft någon anledning till att använda dem. Nej, men det känns som det är hit vi ska alltså. Mm. Det hade ju varit kul om vi hann och hitta något mer... Bollen bara studsade bara. Oh, yeah. Ja, det var ju här var du. Det var ju här du var i början. Här, vi ska nå hit. Hoppa upp där förbi honom. Ah, nej, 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 nej. Det är inget lätt hopp. Om du ställer det så långt ut du kan på den lilla platån där. Och sen hoppa nu. Där, snyggt. Snyggt. Booyah. Booyah. Det är liksom så här. Känns det som att det borde vara någonting här borta? Jag vill komma till en dörr som jag behöver bränna upp med missiler. Men du vet, det är ju spännande då. Så att man vet att man går åt rätt håll. Och här ramlar vi ner igen. Det är en riktig labyrint alltså. Ja, verkligen. Men hade man inte haft en karta så hade man inte haft en super... Nej. Där ska du nog rulla in i hålet där nu. Ja. Vågar jag det verkligen? Ja, ja. Ja. Dra ner det. Du blir inte skadad om du hoppar ner i vattnet. Jag tror att det är vanligt vatten här, så att du kan nog säkert rulla ner här också. Kolla! Ja, kolla. Det låter otroligt. Jo, kolla här. Ja, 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 hit ska vi. Det ändrades musiken. Ja, visst gjorde du det med? Ja. Haha! Det var precis jag säga. Jag har hittat något nytt. Du får nog hoppa upp på sidan. Hoppa på sidan. Nej! Så när man hoppar från vattnet så hoppar man mycket lägre. Vet ni, om du försöker och det är ett litet trick i Metroid, det är det ju samma. Om man, antingen gör man ju ett volthopp eller så gör man ett rakt upp. Mm. Det gäller att lära sig det där. För ska man göra riktigt så här svåra plattformshopp så är det jättesvårt att volta. Mm. Kom igen nu, Neo. Klarar. Annars kanske Ville kan testa en sista. Så är det. Yeah. Oh, där skulle du nog kanske inte hoppa ner igen. Ja, du rullar ner där. Det känns ju som vi skulle behöva ha en dräkt eller någonting. Kolla, hitta en bomb. Ja, du kommer inte komma åt den, tror inte jag. Nej, du måste nog komma från andra hållet där. Nej, det är bara fortsätta ner. Fortsätt ner då, får vi se var vi kommer. Här är ju bubblor, så här måste det vara något. Kommer inte dit heller. Det är för högt. Och för smart, va? Här kommer jag sjunka ner i vattnet. Va? Nej, gick det inte. Nej, åt sidan då. Och kolla, de fiskar. De var ju coola. De var djupt. Skjut honom. De är med. Hitta Nemo, de där fiskarna. Nej, jag går inte skjuta. Kan du kanske ställa? Undrar om det kanske är någon slags... Nej, det är ingenting här. Om man får någon grapple hook eller någonting. Ja, just om man det. Kan ta tag i sånt. Det kommer ju ändå.
Bitar det. Då tar man skada av den i marken. De där växterna eller vad det var. Men alltså, du? De svävar. Kolla, de där... svävar. Kan du trycka uppåt eller någonting? Jag tänkte de här bubblorna, man kan liksom rida på dem uppåt. Ja. Hoppla på dig. Ska Ville testa en gång ta också innan... Ta, ge Ville också lite innan... Innan vi är färdiga med den här testningen. Vad är det? Så kan vi fortsätta spela när vi har stängt av jag filmen. Jag har ett litet fån. Snällt. Ja. Oh, får vi börja här med? Mm. Ha! Då får vi gå samma väg som jag gör. Vi har ett sista försök, Ville. Ska jag ner? Ner. Det var inte alla. Du kan gå så långt ner du bara kan. Va? Då kommer vi ställa ställa så. Ja, det var där du var. Fast du gick en annan väg. Oi. Ja, men så är det. Det var bra. Det går sen. Sen in där. Till vänster. Här kan man inte hoppa. Det gick för långt ner. Alltså du får hoppa upp på platån och sen in. Men vilken platån? Ja, men på vänster. Kolla. Vad är över det? Gäller det inte att ha något värdefullt för den fickan? Det här är ju bara utan karta hade ju det varit. Ja, då har man ingen susning. Totalt omöjligt nu. Se om du klarar att hoppa över. Kör, kolla, får den inte döda? Nej. Men kolla. Där kan du inte hoppa ner. Nej, men pappa, tyst. Jag vet att man inte kan det. Jag är inte klar det. Kolla, det där var ett minigård. Mm. Där bor alla mördarfiskar. När du dör snart, eller om du dör snart, du kanske klarar dig. Men sen är den här lilla testspelningen färdig faktiskt. Va? Är den? Ja. Ja då. Prova att rulla in i det hålet där fienden kom. Nej, gick inte. Då är den nere i vattnet vi ska alltså. Vad händades musiken? Det var hit jag kom. Det känns vattenbanamusik. Ja. Ha. Lite mer skillad på det hoppet. Ja, det var snyggt. Första försöket. Det var inte jag bra på. Jag åkte ner där. Om ni vill komma till samma ställe som jag. Man kan ju testa på det här. Jag tycker vi provar detta hållet faktiskt och ser vad som finns här borta. Det känns inte som vi ska vara i vattnet riktigt än. Nej, det går ju liksom inte att ta sig upp. Det går ju inte så bra att hoppa. Där var där energi där. Ta den innan du dör! Ja. Där hade vi en liten energi att fylla på i alla fall. Ha, vad tycker ni? Kul. Visst känns det lovande? Väldigt lovande tycker jag. Jag är sugen på att fortsätta spela. Ja. Men ni får inte vara med mer än så långt. Ni som tittar. Aj, aj, aj. Jag hoppas att det har väckt intresset för det här spelet. För jag tycker det verkar grymt. Mm. Samma här. Jag måste skaffa det. Mm. Ja, den är ju snygg att ha i hyllan. Bara liksom... Ett par hundralappar. 6 stycken får vi exakt vill han ha för en sån. Ja, det är grymt alltså. Ja, men det är riktigt fint. Och för oss Metroid-älskare så är det ju ett måste, tycker jag. Ett givet köp. Skitkul spel, tycker jag. Ja, det verkar lovande. Ja. Vi fortsätter spela, tycker jag. Ja, vi kör lite till, va, Nio. Men till er andra så säger vi hej då, så kanske vi ses en annan gång. Ha det bra. Hej då. Hej då.